Klockan är 9 och jag förklarar konstitutionsutskottets sammanträde för öppnat. Och jag vill börja med att hälsa alla välkomna hit och också hälsa tidigare utrikesminister Margot Wallström välkommen för att du vill komma hit och svara på konstitutionsutskottets frågor. Och innan vi sätter igång så ska jag bara ge lite praktisk information om hur utfrågningen går till. Den här utfrågningen sänds ju direkt både via riksdagens webb-tv och på SVT Forum och kanske till och med på ännu fler kanaler. Och i början på utfrågningen kommer Margot Wallström få möjlighet att göra en kortare inledning för att beskriva ärendet. Och därefter så får ledamöterna ställa frågor och då är det anmälande parti som inleder, i det här fallet är det Vänsterpartiet. Och därefter så får ledamöter ställa frågor i partiernas storleksordning. Det är också så att det finns ju en del sekretessbelagda uppgifter kopplade till det här ärendet och därför har vi då förberett för att kunna fortsätta i en sluten utfrågning i en annan lokal om så behövs. Och på agendan då för att vara formell så har vi alltså i punkten 1 granskning av regeringen. Och det heter så att alla är klara över vad rubriken är. Offentlig utfrågning med tidigare utrikesminister Margot Wallström. Och ärendet som vi på KU-språk kallar för G1 har rubriken dåvarande utrikesministerns agerande i samband med ett möte i Stockholm mellan bland annat Sveriges dåvarande ambassadör i Kina och kinesiska affärsmän. Så med det återigen välkommen och ordet är ditt tidigare utrikesminister Margot Wallström. Varsågod. Fru ordförande och ärade utskottsledamöter. Jag är här för att tala om ett möte i Stockholm den 24 och 25 januari 2019 mellan bland andra Sveriges dåvarande ambassadör i Kina, vissa affärsmän och Angela Gui, dotter till den i Kina frihetsberövade svenska medborgaren Gui Minhai. De händelser på hotellet som vi ska diskutera idag är så osannolika att de förstås väcker frågor. Och därför är jag glad att få en möjlighet att redovisa vad som hände och hur jag och mina medarbetare hanterade det. Det är viktigt att visa största omsorg om det här fallet. För kom ihåg, Gui Minhai sitter fortfarande fängslad. Och jag vill därför redan nu upprepa det ni har hört, att det finns både utrikessekretess och konsulärsekretess. Och skulle sådana frågor komma upp så ber jag att få besvara dem i utskottet bakom stängda dörrar. Och jag hoppas få förståelse för det. Jag kommer att redovisa mer i detalj. För det första att UD inte hade kunskap om planerna på möten på hotellet. För det andra hur vi arbetade med styrning och samverkan mellan UD och ambassaden. För det tredje skillnaden mellan rättsprocessen och UDs interna utredning. För det fjärde förflyttningen av Anna Lindstedt till en ny tjänst. Och för det femte om samråd med riksdagen. Fru ordförande, från den allra första stund som UD fick kännedom om vad som hade hänt Gui Minhai i oktober 2015, att han hade förts bort från Thailand, såg jag och regeringen på hans fall med stort allvar. UD arbetade intensivt med det såväl politiskt som konsulärt. Och en viktig del av det konsulära arbetet var förstås att hålla kontakt med Gui Minhais dotter Angela Gui. Vi tog återkommande och mycket ofta upp fallet med höga företrädare för Kina och krävde att han skulle släppas fri och återförenas med sin familj. Vi arbetade med starkt stöd, inte minst från EU och ett antal medlemsstater. Vi tog även upp fallet i multilaterala sammanhang som FNs råd för mänskliga rättigheter. Gui Minhai släpptes i oktober 2017 ur häktet till en slags kommunarrest, men greps dessvärre på nytt av kinesiska myndigheter i januari 2018. Och under en tid kunde svenska diplomater ha direktkontakt med Gui Minhai, men det är inte längre möjligt. Vårt krav att Gui Minhai skulle få träffa en svensk läkare, det lyckades vi åstadkomma under 2018, men något uppföljande läkarbesök har sedan inte beviljats.
Vi arbetade under alla dessa år med många kontakter, uppslag och insatser. Och under andra hälften av 2018 så fokuserades arbetet på en särskild inriktning. Fru ordförande, mitt i det här intensiva arbetet kontaktades UD i slutet av januari 2019 av Gui Minhais dotter Angela Gui, som berättade om ett möte som nyss hållits på ett hotell i Stockholm med bland andra dåvarande ambassadören i Kina, Anna Lindstedt, och vissa affärsmän. Och Angela Gui ville klaga på ambassadör Lindstedts agerande. Och för oss som arbetade så intensivt med fallet kom informationen om händelserna på hotellet som en total överraskning. UD och vi som arbetade med ärendet hade inte haft någon kännedom om mötet, vilket vi förklarade för Angela Gui. Det hade arrangerats av Anna Lindstedt utan instruktion från eller förankring hos UD och utan att Lindstedt rapporterat om det efteråt. Den högre tjänsteman som skulle ansvara för Anna Lindstedts nya uppdrag som Agenda 2030-ambassadör kände till att hon skulle komma till Stockholm, men varken han eller någon annan visste något om hennes planer att ordna mötena på hotellet. Det e-postmeddelande som Anna Lindstedt av den 18 januari 2019, som är bilagt KU:s promemoria, innehöll ingen förvarning om ett sådant möte. Där framgick inga detaljer som tid, plats, deltagare, ämne för ett eventuellt möte. Inte heller att hon redan tidigare hade tagit kontakt om mötet med Angela Gui. Och om UD hade tillfrågats om lämpligheten att hålla ett sådant möte hade vi sagt nej. Låt mig påminna om några viktiga tidsförhållanden som vi har kunnat kartlägga i efterhand och som framgår av utskottets handlingar. Den 12 januari tar Anna Lindstedt kontakt med Angela Gui om ett möte den 24 januari i Stockholm. Den 18 januari skriver Anna Lindstedt ett mejl i allmänna termer om intresse från en kinesisk kontakt att hon ska facilitera kontakter med Angela Gui. Den 24 januari kommer Lindstedt till Stockholm och håller mötena på hotellet. Och den 27 januari kontaktar Angela Gui UD och berättar om vad som har hänt. Det här visar att Lindstedt förberett mötena på hotellet under längre tid utan att informera UD. Och först när vi frågar henne vad som hänt berättar hon om dessa kontakter. Det här trots att hon var medveten om att vårt arbete då hade en annan inriktning och att hon ombetts att inte ha kontakter med Angela Gui. Ett exempel på denna anvisning är det tydliga meddelande till Lindstedt från UD den 5 juli 2018 där vi skriver, och jag citerar, KC, alltså konsulära enheten, har väletablerat samband med dottern Angela och eventuella informationsbehov i endera riktningen fortsätter i den kanalen. Det är det siliga diplomatspråket, men det kan inte missförstås. Det finns och det fanns en tydlig strategi och inriktning. Det förelåg alltså en styrning för alla oss som arbetade med fallet Gui Minhai. Det fanns också detaljerade kontakter och en omfattande instruktionsgivning och samspel. Och det tror jag också att konstitutionsutskottets ledamöter har haft möjlighet att se. Så snart Angela Gui hade informerat oss om händelserna kallade vi hem Anna Lindstedt från Peking och inledde en intern utredning. Vi sände också UDs inspektör till ambassaden i Peking för att få en bild av förhållandena där. Vi skilde Anna Lindstedt från uppdraget som ambassadör. När en medarbetare inte följer styrning, när det blir fel, då måste UD självfallet agera. Och det är omöjligt att undvika att någon av tusentals medarbetare begår fel eller inte följer styrning. Det är då UDs och departementschefens uppgift att korrigera och att försöka minimera skadan av det inträffade. Och det gjorde vi med de insatser och åtgärder som jag redovisat. Fru ordförande, den interna utredningen fick pausas när förundersökning mot Anna Lindstedt inleddes.
Och låt mig säga något om det här därför att det har funnits några missförstånd kring saken. UD polisanmälde inte Anna Lindstedt. Vi agerade på den oro som Angela Gui uttryckte för sin säkerhet efter händelserna på hotellet. Och detta är förstås inget som UD kan, får eller ska sköta, varför vi kontaktade polisen och Säpo så att de skulle kunna göra en bedömning av hennes situation. Och våra kontakter med polismyndigheterna handlade endast om Angela Guis säkerhet. Förundersökningen inleddes inte på UDs initiativ och de UD-anställda som förhördes och sedermera vittnade i rättegången följde förstås sina lagstadgade skyldigheter att göra detta. Så vi var inte part i målet. Och sedan Anna Lindstedt frikänts kunde vår interna utredning återupptas. Utredningen som avslutades i augusti 2020 kom fram till att Anna Lindstedt, och nu citerar jag, inte informerade departementet om mötet och att hon därmed gjorde avsteg från det nära samspel mellan UD och ambassaden som hade etablerats i ärendet. Och vidare, den riskanalys hon gjort inför mötet var inte heller tillräckligt grundlig. Slut på citatet. Sammanfattningsvis ansåg UD att Anna Lindstedt inte samverkat med departementet i det aktuella konsulära ärendet på det sätt som kunde ha förväntats av henne. Och låt mig också kort redovisa skillnaden mellan det tingsrätten tog ställning till och det den interna UD-utredningen gällde. Tingsrätten tog ställning till om Anna Lindstedt hade behörighet, det vill säga om hon var ambassadör i Kina. Och det var hon ju och hade därmed behörighet. Något som jag tidigare konstaterat också i publika sammanhang. För UD handlade det inte om behörighet utan om befogenhet. Nämligen kunde hon genomföra det hon gjorde med Angela Gui utan att informera UD och samråda. På den frågan om befogenhet kom den interna utredningen som sagt fram till att Lindstedt inte samverkat med UD på det sätt som kunde förväntas. Anna Lindstedt ordnade mötet och bjöd in Angela Gui utan samråd och vid sidan av det samarbete som UD och ambassaden hade och utanför den taktik och strategi som hon var väl medveten om. Och där varje mått och steg instruerades i detalj och normalt föredrogs för mig eller kabinettssekreteraren. Och som framgår av KU:s PM i granskningsärendet så finns det i de flesta fall inga konstitutionella hinder för en långtgående och detaljerad styrning av utlandsmyndigheterna. Detta gör vi ju hela tiden, eller gjorde hela tiden från UD. Det här fallet är ett exempel på det, där så gott som alla aspekter av ärendet var föremål för övervägande vid UD i Stockholm och instruktionsgivning till ambassaden. Och det tror jag också KU:s ledamöter har haft chans att läsa igenom och följa precis. Det är så här mycket material. Den omfattande dokumentation som KU har inhämtat från UD illustrerar alltså detta väl. Det kan noteras till sist att händelserna på hotellet inträffade mot slutet av Anna Lindstedts tid som ambassadör i Kina. Och jag vill gärna betona att det var viktigt för UD att bytet på den tjänsten gjordes på ett sådant sätt och vid en sån tidpunkt att det inte påverkade Sveriges relation till Kina negativt. Därför att det kunde också inverka menligt på ärendet Gui Minhai. Det var främst med hänsyn till det här och till arbetet med att hitta en godtagbar placering för Anna Lindstedt, som hennes uppdrag som Sveriges ambassadör i Kina inte avslutades tidigare. Jag kan redovisa mer kring detta, men med hänsyn till att Gui Minhai fortfarande är fängslad så bör det ske med sekretess, så helst bakom stängda dörrar om KU vill vara snälla och respektera det. Fru ordförande, avslutningsvis så vill jag gärna tacka för riksdagens stora engagemang i det här och andra svåra konsulära ärenden med politiska förtecken och för våra förtroendefulla samråd under min tid som utrikesminister. Riksdagens partier hölls i bilden kring det här svåra ärendet med regelbundenhet. Och inte minst var det värdefullt att under den period vi var övergångsregering
kunde stämma av regelbundet med det största oppositionspartiet. Det viktiga arbetet för Gui Minhais frisläppande fortsätter, som ni vet, självklart med oförminskad kraft under min efterträdare. Och vi ska komma ihåg detta, att fortsätta att bry oss om vad som händer med Gui Minhai. Och jag vill hänvisa i övrigt till de skriftliga svar som har lämnats på konstitutionsutskottets frågor i det här ärendet. Och därmed, fru ordförande, så är jag beredd att svara på de frågor som utskottets ledamöter vill ställa till mig. Tack så mycket. Tack så mycket för den inledningen. Då inleder vi frågor och jag ger ordet till anmälande parti och det är Vänsterpartiet och Jessica Wetterling. Varsågod. Tack ordförande och tack till dig Margot Wallström för att du är här och för din inledning. Och precis som du säger så har vi också i utskottet fått ta del av ett väldigt omfattande material. Men den enda fråga som snurrar i mitt huvud och som den är nog gemensam, det är hur det kunde bli så här. Och hade det funnits ett enkelt svar på det så hade vi kanske inte heller suttit här. Men jag skulle gärna vilja höra lite mer just kring det här med utlandsmyndigheternas roll. Och liksom hur gränsdragningen är generellt mellan deras självständighet och när det kommer instruktioner från UD, om jag har förstått det rätt. För det verkar ju finnas en liten gråzon och det vore ganska intressant, tycker jag personligen i alla fall, att få höra lite mer kring er syn på det. Margot Wallström sa tidigare att man inte hade följt styrningen, men jag, det som också jag funderar över är hur tydlig den här styrningen var, för det är lite svårt för mig som inte kan det här UD-språket att förstå hur tydligt det språket var. Den tidigare ambassadören i Kina var ju liksom inte direkt ny inom UD. Så det är liksom lite svårt för mig i alla fall att förstå att en person som ändå har jobbat en så lång tid inom UD inte heller verkar ha förstått det här UD-språket. Tack. Margot Wallström, varsågod. Tack så mycket för den frågan. Ja, det tror jag är den fråga som alla ställer sig. Hur kunde det bli så här? Och jag har tidigare sagt publikt att dåligt omdöme, det kan inte instruktioner hjälpa mot. Och i övrigt kan inte jag spekulera, för vi fortsätter att fundera över hur motiven var. Och vi får hoppas att det fanns någonstans goda intentioner. Men så här blev det. Och det som var viktigt för oss var ju att minimera skadan, att vidta åtgärder omedelbart. Och det gjorde vi och hanterade det skyndsamt. Instruktioner ges hela tiden, oavbrutet förstås, till våra ambassader runt om i världen. Och som har framgått av de handlingar som vi har lämnat in, så var de i det här fallet, där det är ett så känsligt också konsulärt ärende och där våra relationer var så ansträngda som de har varit och är med Kina, då var de utförliga. Och i de granskningar som KU tidigare har gjort så framgår det ju att det här är normalt och att så kan det vara konstitutionellt. Det är ingenting konstigt. Man företräder ju som ambassadör sitt land och Sveriges intressen i ett annat land. Och ofta så behöver ju detta stämmas av förstås med den politiska ledningen. Och det görs ju genom instruktioner. I det här fallet var de mycket detaljerade. Det kunde ju handla om möten, det kunde handla om vem som skulle möta vem, hur det skulle läggas upp. Och det följde vissa spår och vissa strategier som vi hade. Och här fick man ju många gånger också förstås pröva sig fram, därför att också positioneringen från så att säga, i det här fallet från Kinas håll, ändrades under resans gång. Och vi var tvungna att pröva nya vägar ständigt. Så att det var utförligt. Och jag tror att, som sagt, läser man igenom, och jag gjorde det igen, att jag tittade på mejlväxlingen, då ser man hur det här kan utformas. Så att det hör till det normala arbetssättet. Och också när det gäller instruktionen, vem som har kontakt med
anhöriga, och i det här fallet Angela Gui. Det följde ett normalmönster, kan man säga, där för det mesta så har den konsulära enheten i Stockholm anhörigkontakter. Och här var det också uttryckligen så att Stockholm skulle sköta kontakterna med Angela Gui. Och det åtföljdes inte. Och det var problemet förstås. Och i det här fallet slutade det med att Angela Gui var orolig för sin egen säkerhet efter det här mötet. Och vid det laget hade det förekommit i alla fall ett tiotal samtal med ambassadören om hur det här skulle skötas. Så det kunde inte ha varit tydligare. Tack. En följdfråga, Jessica Wetterling, Vänsterpartiet. Tack så jättemycket för svaret. Jag upplevde inte riktigt att jag fick svar på den här frågan kring UD-språket. Förlåt, men kan ledamoten försöka tala in i mikrofonen? Ja, förlåt, ursäkta. Eller vriden mot dig. Ursäkta, det är jag som är kort. Jag ska hoppa fram lite grann så att jag sitter närmare. Men jag upplevde inte riktigt att jag fick svar på den här frågan kring UD-språket och... Vi har ju ett eget språk här i KU som vi pratar om ibland, att vi förstår vad vi menar, men kanske inte så många utanför utskottet ibland. Jag förstår att man har ett, vad ska man säga, ett språk inom UD också. Jag har lite svårt att ändå förstå liksom hur man säkerställer då att det där språket förstås av mottagaren inom enheten. Min andra fråga, den rör det här med anhörigkontakter, och jag förstår det som att i regel så sker de kontakterna genom här i Stockholm liksom. Jag har fått intrycket av att det ändå fanns vetskap om att Angela Gui ändå hade kontakt även med ambassadören. Jag undrar lite hur du ser på det, eller ifall det är det också regel att man har flera anhörigkontakter både från Stockholm och på plats till exempel, eller ja, du förstår säkert frågan, jag kanske är lite otydlig, jag ber om ursäkt. Tack. Tack, Margot Wallström, varsågod. Tack för den frågan. Ja, hur urskiljer man UD-språket, som kan vara som sagt syrligt och lite omständigt kanske ibland, men som jag vill påstå att en ambassadör som har tjänstgjort i mer än 20 år och faktiskt också haft en del besvärliga posteringar eller utmanande posteringar förstår språket. Jag tror att det kan också handla om ett starkt engagemang och en vilja att förstås bidra på något sätt som driver en. I normalfallet är det den konsulära enheten i Stockholm som sköter anhörigkontakter. Det beror ju på att för de flesta så finns anhöriga kvar i Sverige och är oroliga och behöver den informationen och så. Och här var också instruktionen tydlig att det här skulle skötas, och som jag citerade så var det tydligt att det här skulle skötas från Stockholm. Men det åtföljdes inte. Och det behövdes flera samtal och flera gånger så att säga att man påtalade det här. Så att här var det andra problem i slutet som gjorde också att Anna Lindstedt skildes från sin tjänst som ambassadör. Tack. Då går ordet vidare till Socialdemokraterna och Laila Naraghi. Varsågod. Tack, fru ordförande, och tack före detta utrikesminister Margot Wallström. Detta är onekligen högst angelägna frågor. En svensk medborgare och bokförläggare, Gui Minhai, som hålls fängslad av främmande makt. Naturligtvis helt oacceptabelt. Konstitutionsutskottet granskar nu på begäran av en ledamot regeringens hantering av ärendet, och vi tittar särskilt på vissa delar. Här i KU handlar ofta vårt arbete om att förstå informationsgångarna i ärendena som är under lupp. Och i utrikespolitiken brukar ju regeringen, oavsett partifärg, hålla oppositionen informerad i angelägna frågor, inklusive allvarliga konsulära frågor.
Jag har i det omfattande skriftliga underlaget inte kunnat finna information om detta har skett. Det omnämndes kort här i inledningen, men jag vill ställa frågan, eftersom den är relevant för vår granskning, om och hur oppositionen har hållits informerad om ärendet. Tack för ordförande. Tack, Margot Wallström, varsågod. Tack för den frågan. Under tiden från det att Gui Minhai bortfördes och tills jag slutade som utrikesminister så informerades riksdagens partier regelbundet om ärendet och våra ansträngningar. Och som ni vet finns det speciella kanaler för att göra det. Och jag tror att det är sammanlagt, och när vi tittade på det här handlade det om mellan 12 och 15 gånger. Jag tror att vi räknade till 13 gånger när vi tittade senast. Och UD hade också kontakter med underhand med flera partier som följer den här frågan noggrant. Och som jag sa, under tiden som övergångsregering så hade vi också kontakt med det största oppositionspartiet och informerade om vad som hände. Tack. En följdfråga? Nej. Då går ordet till Moderaterna och jag ger ord till mig själv. Och det är ju, det här är ju, själva bakgrunden är ju komplex. Det är ett mycket svårt och utdraget, mycket svårt ärende, och det är utdraget i tid. Och vi har fått en hel del svar här idag. Vi har läst materialet, men det är ändå en hel del frågor som man ställer sig, och det har säkert också tidigare utrikesministern gjort. Och jag skulle vilja ställa en fråga kring, om vi börjar med landet i fråga, som ju är en av världens supermakter. Det är en av de fem permanenta länderna i FNs säkerhetsråd och är av väldigt stor betydelse för många länder, inklusive för Sverige. Hur, jag måste ändå fråga igen, hur kan det komma sig att det tog så lång tid att byta ut Sveriges sändebud om ni inte var helt nöjda? Och vi behöver inte här gå in på skälen kring att ni inte var helt nöjda. Men är det vanligt att det tar närmare ett år att byta ut ett sändebud i ett så stort land om man inte tycker att de har förutsättningar att lösa uppgiften? Så det är min första fråga. Varsågod, Margot Wallström. Tack så mycket. Det är ju en kärnfråga förstås. Och då ska jag börja med att säga att UD har ju fortlöpande en dialog med alla ambassader och chefer om verksamheten och om chefskapet. Och det sköts ju för det mesta via vår personalavdelning. Och till grund för den här bedömningen att Anna Lindstedt då skulle, hennes uppdrag skulle avslutas i förtid, så låg att förutsättningarna för henne att verka i Peking hade blivit försämrade. Och det var framförallt hennes agerande också i fallet Gui Minhai som låg till grund för det här. Och det var ju en någonting som utvecklades under tid och som vi kunde se. Och det är ju så att också för en erfaren ambassadör att komma till en postering som är så pass svår och utmanande, och där också agerandet, i det här fallet från Kinas håll, förändrades under tid. Det gör att det till slut kan bli en övermäktig uppgift. Man kan bli för känslosam, man kan hamna i säkerhetsproblem som har hänt flera gånger. Och då förekommer det att man måste avsluta ett uppdrag i förtid. Det är inte väldigt vanligt, men det förekommer. Och då väger man in flera olika saker. Nu är ju relationen fortfarande den att hon var ambassadör, Sveriges ambassadör i Kina. Och det var viktigt att inte göra det här på ett sätt som ytterligare försämrade relationen eller möjligheten att få Gui Minhai fri. Och därför så försökte vi göra det på ett sätt så att vi hittade en uppgift som var godtagbar för Anna Lindstedt. Att göra det här på ett korrekt sätt och samtidigt inte
inbjuda till problem från kinesiska sidan. Och därför så tog det lite tid. Men ingen hade ju kunnat ana att det skulle sluta med den här typen av, ska jag säga, omdömeslöst agerande. Det hade ju ingen kunnat ana. Vi skötte ju detta, så att säga, enligt protokollet och enligt det sätt som vi normalt planerar en omplacering. Och det kan ibland ta tid. Och det var ju för allas, så att säga, värdighet och att inte försämra relationerna eller möjligheten att få Gui Minhai fri. Tack. Ja, de uppgifter vi har är att det inleddes våren 2018, så jag vet inte exakt vilken månad, men det är närmare ett år enligt de uppgifter vi har. Så det är en lång tid om man inte är nöjd. Då skulle man retoriskt kunna fråga utrikesministern om det inte hade varit bättre att skynda på den här bytet på en så svår och viktig post. Fru ordförande, jag skulle kunna svara mer utförligt, men då skulle jag föredra att göra det bakom stängda dörrar. Så det gör jag gärna. Tack för det. Jag har ytterligare en fråga, och det gäller den här informationen som ändå Anna Lindstedt skickade i det mejl som också Margot Wallström nämnde i sin inledning. Mejlet den 18 januari, där en punkt tar upp den här möjligheten att facilitera ett möte. Och det var ett antal personer på den sändlistan. Om någon läste mejlet ordentligt och kanske reagerade, så kan man ju fundera på varför det inte ställdes någon följdfråga, om det här, så att säga, startade någon slags, var det några larmklockor som ringde där? Det är ändå en fråga som jag skulle vilja höra tidigare utrikesministerns syn på. Borde inte där larmklockor ändå ha ringt och följdfrågor ställts? För det är ju faktiskt möjligt när man använder mejl. Och det är ju många mejl, det vet vi. Det verkar inte vara någon tvekan i att skicka mejl åt något håll, utan det är en viktig kommunikationskanal. Så jag gjorde till Margot Wallström. Tack så mycket, fru ordförande. Ja, det är ju också en kärnfråga här som jag förstår att många har återvänt till. Jag tror att det är bara en tankeläsare som hade kunnat möjligen förstå det. Det innehöll ingen uppgift om att Anna Lindstedt planerade för ett sådant möte trots att hon hade tagit kontakterna redan. Det föranledde inga särskilda åtgärder inom UD, därför att det här var så allmänt hållet. Det framgick inte om hon avsåg att tacka ja till den här förfrågan om att facilitera ett möte. Det fanns ingen uppgift om när, hur, med vilka deltagare, hur skulle det ske, trots att hon redan hade planerat och bokat ett sådant möte. Så att det var därför som ingen reagerade på det, därför att i det fallet, så i normalfallet, så hade förstås en ambassadör angett vad som faktiskt var på gång. Men till den dagen som det här mötet skulle ske, så var det ingen som kände till det, annat än de som var tillfrågade att dyka upp på mötet, så var det ingen på UD som hade informerats. Så det var omöjligt att kunna gissa sig till med utgångspunkt från det här mejlet. Däremot så vet jag att vår konsul reagerade kring en allmän beskrivning, men ingen hade uppfattat att det var ett möte. Tack så mycket. Då går ordet vidare till Sverigedemokraterna och Mikael Strandman. Varsågod. Tack för ordet, fru ordförande, och tack Margot Wallström för dina svar hittills. Jag fick väl till mesta del svar på mina frågor eftersom de tidigare ledamöterna har ställt dem. Men jag tänkte ändå gå in på den senaste frågan här, för att det var ju redan på våren 2018 att hennes tjänst skulle bytas ut då, ambassadör, just på grund av att det hade blivit så känsligt det här. Och Margot Wallström, du nämnde också att det kom ju en väldigt tydlig skriftlig apropå 5 juli hur det här skulle skötas 2018.
Och det jag tänker lite då, det är att när man märker att den här personen hela tiden ändå håller sig kvar vid det här ärendet som man har sagt att det inte ska skötas på det sättet, att man, även om man inte visste att det skulle bli ett möte, att det redan var inbokat allting, så att man ändå kanske där borde, precis som föregående talare sa, att det skulle ha väckt de larmklockorna, att det här, hon släpper inte det här. Det här har gått över den gräns vad hon egentligen ska göra när hon pratar om de här mötena och allting ungefär. Och att man kanske ändå då borde tagit den här kontakten och sagt att det här ska inte gå till på det här sättet, utan det sköts så som vi har kommit överens om. Det är jag lite förvånad över. Tack. Om du kunde utveckla det. Tack. Tack. Margot Wallström, varsågod. Fru ordförande, jag vill helst undvika att ha synpunkter på så att säga, personliga egenskaper och kommentera det. Och om vi ska gå in i större detalj på svaret på din fråga så skulle jag nog föredra att få göra det lite mer utförligt i så fall bakom lyckta dörrar. Tack, och den möjligheten har vi just. Då tänker jag gå vidare med Centerpartiet och Linda Modig. Varsågod. Tack ordförande och tack tidigare statsrådet för inledningen och svaren på frågorna så här långt. Min första fråga, här måste den tidigare utrikesministern bedöma om även den sorterar under det här häradet lyckta dörrar. Men jag intresserar mig för på vems initiativ och mot vilken bakgrund som UD inledde den här dialogen våren 2018 om att ambassadörens uppdrag skulle avslutas i förtid. Jag är väldigt intresserad av vem som initierade det och mot vilken bakgrund. Sen måste jag säga att jag upplever ändå att det finns rätt stora frågetecken i hur tydlig och konsekvent UDs återkoppling, i synnerhet från chefen konsulära enheten tillbaka till Anna Lindstedt, har varit under den här perioden. I tidsspannet mellan att man på UD då började överväga att ändra hennes placering till händelserna på hotellet. Och jag tycker att det finns liksom en diskrepans här i uppgifterna mellan dels de svar tidigare utrikesministern ger idag, de svar UD ger i sin PM och de uppgifter som till exempel UDs personalchef och den chefen för konsulära enheten har gett i domen beträffande de här uppgifterna om hur tydligt det var att det var just hennes agerande i fallet Gui Minhai som ledde fram till det här. Det förefaller ju inte alls vara så tydligt och klart när man ser de uppgifterna. Så det vill jag gärna höra tidigare utrikesministerns kommentar kring. Tack. Tack. Margot Wallström, varsågod. Som sagt, fru ordförande, jag kan gärna gå in i mer detalj om vi förflyttar oss senare. Men jag vill inte recensera vad mina medarbetare har sagt i rätten. Det tycker jag inte jag ankommer på mig och hur och varför de har svarat på ett visst sätt. Jag kan bara säga, efter att återigen ha gått igenom all mejlväxling, titta på uppteckningar från samtal som har förts. Och jag vet ju att i alla fall 10-12 samtal fördes om just det här. Jag kan läsa de skriftliga instruktionerna. Och det finns ingen otydlighet. Det finns ingen otydlighet. Och det fanns skriftliga besked om att det var UD i Stockholm som skulle sköta kontakterna. All instruktionsgivning och dialog var mycket detaljerad. Och det var tydligt att handläggningen av det här ärendet inte var ambassadens ensak. Tack. Följdfråga, Linda Modig, Centerpartiet. Tack ordförande och tack tidigare utrikesministern för svaret. Men jag måste liksom ändå be tidigare utrikesministern ändå förhålla sig till, alltså givet informationen om att det fanns mycket detaljerade instrukser, skriftliga instrukser etc. Hur kommer det sig ändå att chefen för konsulära enheten i domstolen säger att UD uppenbarligen inte varit tillräckligt tydlig? Säger UD hade behövt vara tydligare mot Anna Lindstedt i frågan om anhörigkontakt. Är det verkligen så entydigt? Varför föreligger det uppenbarligen en diskrepans mellan tidigare utrikesministerns bild och den ansvariga chefen? Det väcker ju ändå frågor. Tack. Tack, Margot Wallström. Varsågod. Fru ordförande, till den tidpunkt när det här mötet ägde rum så var det i alla fall 10 eller 12 samtal som var direkta
instruktioner om vem som skulle hålla kontakten med Gui Minhais anhöriga, med Angela Gui. Det kunde inte ha varit tydligare. Ingen kunde gissa att det här skulle utmynna i ett möte av det här slaget. Och det gick rakt emot de tydliga instruktioner som gavs. Ja, varsågod, Lina Moding. Tack ordförande och tack för detta utrikesministern för svaret. Men anser då tidigare utrikesministern, givet den här liksom bilden, att det fanns en betryggande styrning från politiska ledningen ner genom hela organisationen? Är det rätt uppfattat av mig? Fru ordförande, det fanns en mycket tydlig styrning i det här ärendet. Den som går igenom mejlväxling, samtalsuppteckningar och tittar på hur vi arbetade med det här ärendet kan inte ta miste på att här fanns en strategi, här fanns tydliga instruktioner. De var skriftliga med det som jag citerade redan i inledningen. Så var de så tydliga som det kan bli, både så att säga språkligt och senare som uppföljning i de direkta samtal som både chefen för konsulära enheten och personalchefen och andra hade med den dåvarande ambassadören. Tack. Jag går vidare till Kristdemokraterna och Tuve Skånberg. Tack för ordförande. Tack till tidigare utrikesministern för svaren så här långt. Det är två bilder som jag inte får ihop. Först säger tidigare statsrådet att det här är en erfaren ambassadör. Hon har betrotts med krävande placeringar tidigare. 20 års erfarenhet. Hon förstår språket i UD. Och instruktionerna var uttryckliga och kunde inte ha varit tydligare. Och så får vi veta att under ett år så har någonting av lämplighetskaraktär haltat, så att man har velat placera om henne under ett närmare ett år. Och vi får höra ord som dåligt omdöme, och där kan inte instruktioner hjälpa. Vi får höra ingen hade kunnat ana detta omdömeslösa agerande. Det var totalt överraskande, sa tidigare utrikesministern inledningsvis. Hur går det ihop att någon är helt erfaren, skolad 20 år? Under ett år så har det funnits dubier på om hon var rätt person här och hade det omdöme som behövdes i en mycket krävande situation. Och så samtidigt så blir utrikesministern förvånad, totalt överraskad. Då har ju någonting i kommunikationen brustit. Vilken feedback som inte utrikesministern har agerat på. Tack. Tack, Margot Wallström, varsågod. Tack så mycket, Tuve Skånberg, också för den frågan. Den rör ju vid någonting väldigt viktigt här. Och återigen, jag tror att det är viktigt det här att skilja på vad tingsrättens dom handlade om och vad vår interna utredning handlade om. Den här skillnaden mellan behörighet och befogenhet. Och sen tror jag att man kan säga så här allmänt, för att som sagt, jag skulle föredra att slippa sitta och gå igenom vissa detaljer här som jag tycker hör hemma bakom lyckta dörrar. Men det kan hända också en mycket erfaren ambassadör att efter en viss tid på en mycket besvärlig postering, och nu kan jag ta något annat exempel i ett annat land där man till exempel ständigt är avlyssnad, där man upplever att man är förföljd eller man har sådana restriktioner, och där, nu talar jag inte om det här specifika fallet men ett annat fall, och där det till slut blir så påfrestande att det påverkar ens omdöme. Men det kan också vara så att man blir så engagerad i ett visst konsulärt fall att det upptar nästan alla ens tankar och ens sätt att arbeta.
Och till slut så kan man brista i omdömet därför att man inte kan tänka riktigt klart. Man blir så påverkad som ambassadör av sina arbetsmöjligheter. Och det är en verklighet som vi har att hantera, och det kan också vara bakgrunden till att somliga vill bli, faktiskt känner att jag orkar inte riktigt med det här längre, nu måste någon annan ta över. Men i det här fallet så var det också så att man då agerade mot våra instruktioner. Och som sagt, vi kan gå in mer i detalj om vi förflyttar oss bakom låsta dörrar. Då en följdfråga från Tuve Skånberg. Och vi ska försöka disponera tiden så att vi också hinner med den här slutna delen. Men varsågod, Tuve Skånberg, Kristdemokraterna. Tack så mycket. Jag ifrågasätter inte det omdömet som hade vuxit fram, att hon var olämplig. Det jag ifrågasätter är att UD och före detta utrikesministern blev totalt överraskad. Ingen hade kunnat ana detta omdömeslösa agerande. Det går inte ihop. Under ett års tid så hade ni sett att det här är en fel person på fel plats. Hon klarar inte av det här. Och så blir ni totalt överraskade. Något har brustit i kommunikationen er emellan. Och jag skulle gärna vilja att utrikesministern före detta utvecklade var har brustit i kommunikationen. Tack. Tack. Margot Wallström, varsågod. Tack så mycket för frågan, Tuve Skånberg. Nej, jag tror inte att det var brister i kommunikationen. Den var tydlig, men reaktionen var stark också från andra sidan. Och möjligen är det uttryck för den frustrationen och att vi var överraskade, ja, men ingen hade kunnat föreställa sig att det skulle ta sig det här uttrycket. Jag talar inte om allt, utan att just det här mötet som ju verkligen fick stor uppmärksamhet, och där jag tror att alla inblandade upplevde att det var mycket märkligt. Och då, det här skedde ju sedan det också hade annonserats att Anna Lindstedt skulle förflyttas till en ny tjänst. Tack. Då går till Liberalerna och Tina Acketoft. Varsågod. Tack så mycket, och tack så mycket för redogörelsen. Tidigare utrikesministern får vi säga dessa dagar. Det är ju svårt för oss alla, och säkert även för de som var mitt i det, att se hur alla de här trådarna går ihop och bildar någon typ av mönster. Men, för det verkar ju ändå till syvende och sist som det står mellan två olika sidor. Den ena sidan som anser att instruktionerna har varit tydliga, totalt uppenbart tydliga, speciellt för en ambassadör av den digniteten som vi har att göra med här. Medan ambassadören själv flera gånger åberopar att det var inte tydligt. Hon har inte uppfattat på något sätt att man har gett några instruktioner till henne som skulle mena att kontakten med Anna Angela G skulle skötas via UD. Och det säger hon i förundersökningarna också väldigt tydligt. Så då blir man ju lite frågande igen, vad är det som är problemet? Men det är svårt ibland att hålla reda på vad det är vi ska utreda också, för det finns så många trådar här. Men om man tittar på förundersökningen så är ju faktiskt, och detta är en ny text som ligger ute för alla att läsa, så det är inget konstigt. Men där säger ju också kanslichefen och konsulära chefen vid ambassaden i Peking att ledarskapet brister hos den ambassadören. Man menar att hon har tummat på lagar, i detta fall för det skatteregler som lyftes. Och att det sätter stämningen för hur den svenska ambassaden arbetar i Kina, vilket ju i sig är en extremt hård kritik. Och man menar också från det hållet, den konsulära chefen menar att hon har flera gånger varnat och tillskrivit cheferna i Stockholm på UD om hanteringen, så ambassadörens hantering av fallet Gui Minhai. Och summerade som så att Lundstedt gillar inte regler och riktlinjer. För mig, som aldrig har arbetat på UD, tycker jag att detta är otroligt. Hade jag som chef fått ett omdöme av en medarbetare, av en betrodd med en annan medarbetare, så hade man ju reagerat blixtsnabbt. Och då är min fråga, har detta inte kommit tidigare statsrådet till känna? Och det är möjligt att vi måste gå in i fortsättningen med den diskussionen efteråt, men då gör vi gärna det. Tack. Margot Wallström, varsågod.
Fru ordförande, tack för den här frågan. Jag menar att det här faktiskt nu, när jag ska svara utförligt på det här, så menar jag nog att det hör hemma bakom lyckta dörrar. Och vi har att göra med de som lyssnar väldigt noggrant, tror jag, också på det här och är beredda att utnyttja det. Och jag vill inte göra någonting som riskerar att Gui Minhai ska också behöva lida av vad vi gör. Tack. Vi ska också försöka visa respekt för alla inblandade, såklart. Nu ska vi se om vi har någon ytterligare fråga som då inte ska gå in ner i djupet på detta som vi kan tala om i den slutna utfrågningen. Med en fråga om Miljöpartiet, Anna Sibinska. Ja, tack ordförande och tack tidigare utrikesministern. Jag har inga frågor i det här läget. Tack. Då finns en ytterligare fråga innan vi går över till en slut. Ja, vi börjar få lite ont om tid, så då börjar vi med, i sådana fall går jag i partiordning. Vänsterpartiet inte här. Laila Naraghi, Socialdemokraterna. Tack för ordförande. Jag hade ju bara en fråga i första vändan, så jag tar mig friheten att använda andra rundan. Och tack också utrikesminister Margot Wallström för svaren hittills. Eftersom utskottsordföranden de senaste KU-utfrågningarna har raljerat, hennes eget ord häromdagen, insinuerat och spekulerat, så också nu, vill jag ändå försöka ta ordförande på allvar och följa den tankebana som ordförande vill rikta utfrågningen till. Alltså vad gäller ett av väldigt många mejl som finns i vårt underlag som vi själva har tagit del av. Så, för att få det närmare belyst. Vad hade behövt stå i ambassadörens mejl, alltså det ordförande lyfte, det mejl av många. Vad hade behövt stå där för att UD i Stockholm skulle ha reagerat? Tack så mycket. Tack. Margot Wallström, varsågod. Ja, fru ordförande, att ett möte redan var arrangerat. Tack, fru ordförande. Tack, Linda Modig, Centerpartiet. Tack ordförande och tack tidigare utrikesministern. Jag vill återkomma till det mejlet som har varit uppe för diskussion tidigare under utfrågningen, nämligen det mejlet den 18 januari. Här använde tidigare utrikesministern ganska kraftfulla ord om att bara en tankeläsare hade kunnat ifrågasätta innehållet i det och att det var omöjligt att gissa sig till. Men som också den tidigare utrikesministern själv noterade, så reste ju faktiskt generalkonsuln i Shanghai invändningar mot det här. Och med på tråden fanns ju också till exempel chefen för konsulära enheten. Så det fanns ju ändå liksom röksignaler, det fanns ju heads up, det fanns invändningar. Men de följdes inte upp. Tack. Jag vill gärna ha en kommentar på den tidigare utrikesministerns syn på det förhållandet. Mm. Tack. Margot Wallström, varsågod. Tack så mycket för frågan. Det hon reagerade på, det handlade ju om själva tanken att erbjuda Angela Gui ett arbete. Att det skulle vara en sådan koppling. Så det var ju ingen som då visste eller förstod att ett möte var planerat. Tack. Har vi någon ytterligare fråga i den här öppna delen? Då så gör vi så att vi avslutar den offentliga utfrågningen och ajournerar sammanträdet för att kunna uppta inleda en sluten utfrågning i KU:s ordinarie sessionssal klockan 11.00. Nej, 10.00. 10.00. Sammanträdet ajourneras. Stänga av.